Oj. Varsågoda, Peyton. Hej! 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 Hör ni mig? Ja! Vad bra. Vad trevligt att få vara tillbaka. Vad folk här är. Det är jätteroligt. Vad trevligt. Nu blir vi lite nervösa. Mattias är nervös. Bara för det så ska vi spela en liten fin låt som vi har med på vår nya skiva som vi har med oss här idag. Vi har gjort en liten tribut till det gamla trevliga skivbolaget från Memphis, Sun Records, och valt ut en massa låtar där och gjorde en liten rolig och glad inspelning på alltihopa. Så vi tänkte vi skulle börja med en låt här som heter Breakup och är inspelad av Charlie Rich en gång till. Yeah.
verkligen. Kevin 55, den hade vi med på skiva förra året. Och då vi var här också, faktiskt. Och hur många var här förra året? Var du här förra året? Då är det rätt många nya här faktiskt. Det är jätteroligt. Hur många här till Playtons innan? Det var lika många. Då hoppas jag att ni får världens upplevelse, ni som aldrig hört oss innan. Faktiskt. Och jag tycker vi applåderar att ni har kommit hit. Ni som har fått uppleva er Playtons-konsert första gången.